Strategi nummer två. Börja med slutet. Börja alltid med att tänka ut syftet med det du skriver. Vad vill du att läsaren ska få med sig efteråt? Vad vill du att han eller hon ska göra? Du börjar med att tänka ut det och sen försöker du vrida allting som du skriver mot det här syftet som du har tänkt ut från början. Så gjorde till exempel jag när jag skapade den här videon. Jag tänkte, vad vill vår brevskrivare ha med sig efter att ha tittat på den här videon? Jo, ett antal bra råd om hur han kan skapa bra innehåll och hur han kan skapa det fortare. Plus en video som han vill dela med sig av till sina vänner. Så strategi nummer två är alltså, börja med att tänka ut slutet. Nummer tre då, det är att du alltid ska ha en ämneslista. Du ska alltid ha en lista på ämnen till hands där du skriver ner tankar och idéer på olika ämnen som du kan skriva om. De här inspirationen till den här kan komma vad som helst ifrån. Från tidningsartiklar, något blogginlägg eller annat kul läser på nätet, tv, radio. Eller kanske från någon av de frågor som du säkerligen får från dina kunder. Och sen använder du en vanlig anteckningsbok eller Google Docs eller Evernote eller kanske din smartphone för att skriva ner de här idéerna. Och sen när det är dags att skriva, då är det bara att du tar fram din ämneslista och där har du det, svart på vitt. Nummer fyra, det är att du ska hålla dig kort och koncis. För bra innehåll, du behöver inte alltid betyda långt innehåll. Ofta kan det också vara det som det korta och koncisa som faktiskt hjälper dina läsare allra bäst. Och det kommer knappast vara så att någon inte kommer läsa det du har skrivit för att det är för kort, eller hur? Så ibland kan det räcka att du faktiskt bara delar med dig av en enda bra idé. Nummer fem då, det är planera, planera, planera. Tänk på att du alltid ska ha en planeringskalender till hands där du har skrivit ner exakt vad du ska skriva om och när du ska skriva om det. Det räcker att du kanske avsätter två timmar och sen kan du planera innehållet för flera månader framåt. Och sen när det är dags att skriva, då går det bara till det här och där har du det. Strategi nummer sex. Det är en jätteviktig strategi och det är att du inte ska skriva och redigera samtidigt när du skapar ett innehåll. Se först till att få ur dig hela texten innan du går tillbaka och gör några ändringar. Skulle du under tiden komma på att den här meningen kan man ju formulera på det här sättet istället. Då skriver du ner den men du låter samtidigt det som redan stod där stå kvar och så går du vidare. Och sen när allting är klart då går du tillbaka och putsar till det och får det bättre. Men gör inte de här två sakerna samtidigt för då kommer du garanterat att tappa farten. Och sen har vi strategi nummer sju och det är att du ska ge dig själv en deadline. För du har säkert varit med om det här att ju längre tid du ger dig själv att göra en uppgift desto längre tid tar det faktiskt. Ger du dig själv en vecka då tar uppgiften en vecka att genomföra och ger du dig själv bara 90 minuter, då tar det av någon outgrundlig anledning bara 90 minuter. Det här är väl en av livets gåtor, men så är det. Och nog sagt om det. Så där Lars, där har du dina sju strategier för att skapa bra innehåll och för att skapa det snabbt. Och nu vill jag höra från dig. Om du har någon bra strategi hur du kan skapa kvalitetsinnehåll på kortare tid, då vill jag att du delar med dig av den här under i kommentarsfältet. Och där kan du även skriva om det var någon speciell strategi här som du gillade extra mycket. Jag vill veta allt och jag läser allt ni skriver. Och gillar du den här videon, då kan du prenumerera på vår YouTube-kanal och även dela med dig av den till alla dina vänner. Och vill du ha mer tips om digital marknadsföring, sociala medier och företagande, då ska du surfa till digitalmarknadsforaren.se och där finns vårt nyhetsbrev som du också kan signa upp dig för. Och där delar vi med oss av saker som du bara får på mail. Det var allt för idag. Tack för att du har tittat. Vi ses nästa vecka. Och du som har en egen fråga, glöm inte att skicka in den till oss. Länken finns på sajten.